Oj, är ni här? Kul! Det är så här att jag har lite annat att göra på julafton, så att jag får tända ljuset idag istället. Och sen vill jag presentera vår nya julstory. Rulla bandet! En kväll i december smög en nisse förbi jultomtens rum. Nissan tittade nyfiket in i rummet. Vad händer? Gråter han, tänkte Nissan. I rummet stod en vacker julgran, men under den var det tomt. Inga julklappar. Nissans hjärta slog hårdare. Stackars tomten. Hon bad den äldsta av nissar om råd. Hon berättade om idén att ge tomten en julklapp. Men den äldste gav henne ett varningens finger. Det sägs att tomten fick en julklapp för 1000 år sedan. Men vid den första beröringen blev tomten förtrollad. Han bestämde sig för att öppna en beachbar på Jamaica. Han låste in alla nissar och lämnade Nordpolen. Endast en liten nisse rymde och han förstörde julklappen och bröt förbannelsen. Nej, vi ska aldrig mer ge tomten en julklapp. Aldrig! Nissan hade svårt att tro på berättelsen. Hon hade hört den äldstes historia förr. Hon ville fixa en julklapp ändå. Nästa dag gav hon tomten en speciell present. Tomten stirrade med stora ögon på paketet och tänkte på alla år som gått sedan sist. Girigt slet han av pappret och såg att han hade fått ett paddelracket. När han tog i racketen glimrade det till och han började känna ett begär att få sporta. Nästa dag begav sig tomten till paddelstadion. Han spelade med lätthet och när han kom ut igen kände han sig som på nytt född. Det här var det häftigaste han hade gjort. Dagarna närmade sig julafton och tomten genomgick en förändring. Han kom till tomteverkstan i backslick och en prålig Rolex-klocka. Nissarna gillade det inte. Under morgonens möte presenterade tomten sin nyaste idé. Han visade att tomteverkstaden gick med förlust och var missnöjd med att julklapparna delades ut gratis. Han strök håret bakåt och rättade till klockan. Resultatet är bedrövligt. Från och med nu ska vi ta betalt för varje julklapp för att minska det tapp vi haft i tillväxten. Nissarna blev besvärade. Mumlet i skaran växte och upprörda röster hördes. Tomten uppmanade alla att arbeta hårdare. Den äldste kallade till råd med de vise. Du har begått ett stort misstag, sade den äldste och tittade på nissan. Att sälja julklapparna går emot tomteverkstadens kärna. Racketen måste förstöras omedelbart. I den sitter förbannelsen, utropade hon. Ni får skugga tomten och se vad han gör. Jag ska varna resten av verkstaden. Hon försvann bort i mörkret. Nissarna tassade tyst omkring för att lokalisera tomten. Han låg och sov på sitt rum. I en tät skara smög de in på rummet. Racketen satt högt upp på väggen som en trofé. Så tyst de kunde formade nissarna ett högt torn för att nå upp till den magiska racketen. Den äldste hade hunnit fram till en stor röd knapp som var täckt med alla år av spindelväv. Det här var knappen som skulle varna hela bygget, tänkte hon. Det var svårt att gå emot tomten. Men beslutsamt slog hon sin lilla näve mot knappen. Det hördes ett högt dån. Ett alarm med röda signaler utbröt över hela verkstaden. Tomten vaknade med ett ryck av ljudet. Han såg nissarna som svajande var på väg att lyfta ner racketen. Och överst stod den lilla nissan som gett presenten. Förrädare! Skrek han och hoppade upp
ur sängen. Han ryckte tag i racketen och slet så att nissarna tappade greppet. Den lilla nissan klamrade sig fast så hårt hon kunde. Racketen måste förstöras. Förbannelsen har gjort dig galen, skrek hon. Släpp! Jag har ett uppdrag. Vi måste ha tillväxt. Pengar, pengar, svarade tomten. Hon bet honom i fingrarna. Tomten skrek av smärta och tappade greppet om racketen. Nissan dunsade i golvet. Alla de andra nissarna slöt upp och tillsammans kastade de in den guldiga racketen över eldstaden. Ett fräsande och gyllene flammor syntes från elden. Racketen smälte bort för alltid och förbannelsen, den var bruten. Nu vill jag inte ha någon ny julklapp på 1000 år, ho ho ho, skrockade Tom.